Nu snackar vi flickidol, så kan jag ju säga. Tack. Vad du gick igång här då? Ja, men det ser man direkt. Bang, sa det bara. Vem har vi framför oss? Oliver Knutsson från Var? Skara. Från Skara. Är du här ensam idag? Nej, jag är med en kille som var här innan mig. Just det, ni är polare. Mm. Ja, precis. Så vi sökte hit tillsammans. Jag tycker sjunger ett manly som jag har tagit ut från en annat manly som jag har skrivit ihop lite så att det ska matcha med gitarren så att jag kan göra det själv. Vilka låtar med det? Intelligent. Det är lite blandade poplåtar och lite gamla populära låtar. Vilka titlar? Vad är det för några som man kan säga direkt på rak arm? James Blunt är till exempel en av oss. Och... Varsågod Oliver. Ja. My life is brilliant, my love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. Your lipstick stains on the front of your left side brain. I knew I wouldn't forget you if I could. Then I would, I'd go wherever you will. And I'm your biggest fan and I follow you until you love me. Far, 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 pictures of you. Just me, hang up on your wall for the world to see. And here I am once again, I'm torn into pieces, can't deny, can't pretend. You thought you were the one in my head. Det här är så typiskt när man kliver in och man är så här ung, 17-åring. Man ska visa allt man kan på en gång. Det räcker ju med... en låt eller två låtar. Nej, men här ska man du, köra du, på. Du har snott four chords idén. Jag kommer säga ja till dig. Ja, jag tycker Alexander Bard ska få säga sitt. Det var inte en imponerande sångensats. Nej. Okay. Men nu är det här popbranschen. Och det finns massor med små tjejer där ute som kommer att älska dig. Som vill ha. Solklart vidare på mig. Det blir jag. Nu kan vi berätta det tråkiga nyheten. Okay. Jakob gick också vidare. Så nu har du någon att tävla mot. Så är det på mitt hälsa. Välkommen till Svett och Dickan. Nej, nu sa det. Jag gick vidare. Ja, det är klart. Tack så mycket. Får jag ge en kram? Ja, det är klart. Kom hit.